Det är jättefint, men det gör det inte. Ja, jag har tagit flygplanet tillsammans med min väninna Fanny över jordklotet. Inte riktigt. Men ja, vi har flygit till Dubai. Så det är alltså i Dubai som vi befinner oss i just nu. Och jag sitter på vårt fina hotell i mina supersköna mjukiskläder, eller joggingkläder kan man säga. Ni kommer alldeles strax få se mer av Dubai och det här fina hotellet och sådär. Men innan vi gör det så kommer jag berätta att jag kommer dela upp den här videon i två delar först och främst, så att den inte blir för lång. Och den andra saken jag ska berätta är att min sponsor för den här videon är inga mindre än Lounge Underwear. Det är alltså de som jag har på mig. Och jag är så himla glad för att de har så jäkla snygga underkläder. Så jag känner mig stolt som ett tupp över att få ha de här som mina sponsorer. Det är så att jag vill jättegärna förnya min underklädsgarderob. Det är så att jag har en tendens att köpa de fulaste underkläderna av någon dum anledning. Men som tur var så vill ju Lounge samarbeta med mig, och de har både sexiga och sköna underkläder och såna jättehärliga jogging tights och liksom så här comfy sets. Superhärligt. Så jag tänker visa er vad jag har beställt hem, och jag hoppas att ni gillar det. Först och främst så har jag beställt hem en sån här superskön mjukis BH kan man säga. Den är både bekväm och väldigt snygg. Och sen har den så här så att det står Lounge under. Skitfin. Och givetvis så har jag beställt hem ett par matchande trosor. Och de är lite så här lite sportigare men ändå väldigt sexiga. Det är små stringisar. Jag tycker det här är ett sånt snyggt sätt. Sen har jag även beställt hem ett liknande, fast lite sexigare till och med, för att den här är gjord i spets. Alltså ser ni vad snygg. Jag älskar den här. Och precis som den andra så står det Lounge under i som en sportig kam. Så att det gör att det är liksom sexigt men lite sportigare liksom. Och sen såklart ett par matchande trosor som vi har här. Ska bara korva upp dem. Jättefina, och även här liksom så här sexiga men lite sportigare. Sen så kommer vi till mitt absoluta favoritset. Så jäkla snygg. Jag har sett flera influencers ha på sig den här, så jag var tvungen att beställa hem likadana. Och sen till det så är det liksom som ett set man beställer hem. Då är det även ett par rosa stringtrosor. Och sen är det såna här stay-ups ni vet, som man har på sig, som ska hålla upp strumpbyxor liksom. Så då sätter man den så här. Så. Alltså det är så jäkla sexigt tycker jag, och jag har inga såna hemma, så att jag tänkte så här, jag beställer hem hela kittet för jag tycker det är så himla snyggt. Så det här beställde jag hem, och jag är så glad över alla de här underkläderna, de är så himla snygga. Jag tror mina favoriter är först och främst de rosa, så jäkla snygga, och sen kommer nog faktiskt det vita setet, för jag tycker det är liksom så chill och fint. Jag gillar ju när mina underkläder är lite mjuka, för jag... Ja, men jag gillar att vara bekväm liksom. Precis som jag är i det här fina sättet. Hoppas att ni tyckte att det var lite kul att se min shopping. Så har jag klistrat in lite bilder här. För jag var inte riktigt bekväm att posera i stringtrosor här i en video. För det är trots allt en YouTube-video och ingen porrvideo. Ja, så jag tyckte bilder var det bästa alternativet. Länkar till underkläderna hittar ni nedanför i beskrivningen sen. Så det är bara ner dit och kika. Men med det gjort så tänker jag nu att vi startar igång den här Dubai-vloggen. Ja, nu ska vi iväg till en, vad heter det? En beachclub, så heter det. Som heter Zero Gravity. Och där har jag varit en gång tidigare. Och den är så himla fin. Det är verkligen som en dagsfest som pågår varje dag. Och där kan man bada i deras jättefina pool. Och man kan beställa in mat och ha en DJ och sådär. Så det gäller att klä upp sig lite. Jag menar, så här ser jag inte ut annars när jag går till poolen. Så det ska vi nu. Först ett stopp på en jättefin takterrass som jag ville sitta och titta på lite och ta någon bild. Det är så himla fint där uppe. Och sen åker vi till Zero Gravity och ska käka lunch och
Jag hänger där typ hela dagen. Är du peppad, Fanny? Alltså du är så jävla snygg. Så. Wow. Du är skitsnygg, orkar inte. Jag måste köpa en hatt. En hatt behövs alltid utomlands. Ah. Mitt go to. Okej, okay, så en hatt. En hatt. En hatt. Det har varit lite ändring i planen direkt. Först köper vi en hatt. Det finns faktiskt en jättesöt butik här nere i hotellet. Hatten är säkert svindyr, men jag ska ha en hatt. Här har vi den söta lilla butiken. Alltså jag älskar ju den här outfiten. Hej! Hallå! Den här är... Is it okay if I film a little bit? Thank you. Alltså den här är ju dröm. Hela den här outfiten vill jag ha. Vad tycker du om den hatten? Skitsnygg, jag tycker du måste prova den. Vad kostar den? 1 miljon dubaiska pengar. Den kostar... Nej, 87 då, typ. Vad är det i svenska? Ja, men den kostar nästan 250 spänn skulle jag tror. Gud, det är inte farligt. Okej, but I like the beige one. Ja, jag tycker det. Passar jag? Ja, riktigt pretty woman här. Den, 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 den. Gå och kolla i spegeln. Vi provar båda. Men den där också. Can we have that one too? Ja, prova den här. Det var den här jag menade. Ska se. Det där är en sån golfkärring. Nej. Nej, alltså kolla så här framifrån. Det är bara att du ska kunna ligga ner med den. För att det är därför den är så kort där bakom. Ja, det är verkligen kort. Ja, men det är det. Du ska kunna ligga med den. Okej, okay, den var inte ett alternativ. No. Okay, nej. Sorry. Can you just help me with that one in the middle? Okay, I don't like so much color. You like beige. Yeah, beige. Yeah, beige, brown, like black. Like my personality. I like the beige one, actually. Beige. I can try this one. Thank you. Ja, men den är fin. Men jag tycker att den är lite kort uppe, ser du? Den är kort i... Ja, kort i gässan. This is medium. Yeah, I have medium. A big head. I have a big head. Thank you. This is extra large. Yeah, this is much better. Ja, absolut. Yeah. Ja, vad känner du själv då? Ja, jag tror jag tar den här. Ja. Den var skitsnygg. Vad kostar den? Den kostar ju då... 1 miljon. Vad står det? Jag vet inte hur mycket man ska plussa. Den här kostar 800... Ja, typ, ja men 2000 spänn då. Ja, det är ganska dyrt. Men den var jättefin. Verkligen. Den är... Vad tror vi då? Är vi klara, Fanny? Nej, det är vi inte. För nu hittade jag fler. Jag är ju då hattassistenten. Mm. Här har vi the hat. Den här blir det. Det här var så... Tycker du? Ja, så den här fin. Är som en liten rosett där bak. Jättefint, det här kändes jättefint på dig. Mm. Lite rosa. Lite rosa, lite kissig. Nej, men det var himla vit. Det här är mycket mer sommar. Okay. Den där har mycket snyggare... Den har faktiskt snyggare passform, det har den. Mycket snyggare passform. Okej, okay. Det blir den här. Tack Fanny. The hat expert. Hi. Ladies first. Och han har Fanny fått sin lilla drink. Yay, yay! Skål, gumman. Skål. Den här var så himla god. Mm. Och här har vi utsikten just nu. Den är inte speciellt tråkig. Men look at this. Det är ingenting för den som är hejdrädd, ska jag lova er. Väldigt högt här uppe. Zero Gravity och har beställt lite mat. Ska ha det jättegött. Solen kom precis fram så det känns jätteskönt. Thank you. Gud vad gott. Nu har vi fått in lite mat här. Alltså svarta hamburgare, vad busigt. Alltså ni anar inte vad som hände nyss. Jag var på toaletten precis. Och ja, skulle mind my own business. Då har jag fått mens. Och vilken färg har mina badkläder? Jo, vita. Och tror ni att jag har mensskydd med mig? Nej. Så här ligger man på ett fancy ställe och har fått sin mens. Ni ser ju, mina badtrosor är verkligen supervita. Så här kniper man ihop benen hår som attan. Så löser det sig. Är det här en unicorn smoothie? Nej, it's a unicorn... Alltså, gud vad den var vidrig. Ja, det ser så himla sliskig ut. Det var fint. Innan du dricker ska jag ta bild. Oj, vad mycket som händer i den här. Jag vet inte, banan. Den var ganska god tycker jag. Det är ingen
ingen milkshake, det är ju en banan. Ja, bananglassak typ. Den här jäveln sitter och stör vår semester. Han står och skriker hela tiden. Nu säger ni ingenting bara för det. Va? Vad? Vad skriker du över? Vill du ha din milkshake? Det är väldigt fint härifrån. Kolla, här kan man se alla som simmar. Vi håller utkik för hajar. Här har vi stranden. Det var väldigt fin. Jag vet inte om ni ser det, men där är det någonting som heter Dinner in the Sky. Så man sitter alltså uppe i luften samtidigt man äter middag. Jag ska aldrig våga. Nej, alltså gud, det ser helt sjukt ut. Försöka fixa sån middag till mig och Fanny. Så vi kanske... Vad säger du? Vadå, vill du inte? Jo, men ja. Jag kommer stå nedanför och du får inte mig. Det där är som att be mig att få en hjärtinfarkt. Vi ska så äta up in the sky. Jag ska mejla dem på en gång. Hej, då är jag i vårt badrum. Det är så himla fint. Jag ska filma lite hur det ser ut. Oj, nu har jag lagt min necessär här. Helt oblyg. Men så här ser det ut. Det är liksom som snäckskal. Och här har vi en dusch. Och här har vi ett badkar. Och här kan man liksom öppna upp så man ser in till sovrummet. Wow, den bara öppnades av sig själv. Tack Fanny för hjälp, jag stänger av nu. Nu är det kväll så jag tänkte att jag ska hoppa in i duschen och sådär. Och så ska jag göra en grej som jag alltid gör när jag är på semester. Och det är att jag brun utan solar mig. För jag blir ju knappt brun. Jag har skitdåligt pigment. Och sen är det ju så mycket bättre att skydda sig. Och sen kan man fejka det med brun utan sol. Så det ska jag göra. Så nu ska jag skrubba bort den gamla som jag har. För att mina fötter ser ut som skit. De har blivit helt fläckiga. Och så blir det tyvärr. Så de ska jag skrubba. Alltså titta vad äckliga de är. Förlåt för ni som har fotfobi för att ha varnat innan, men alltså. They are so disgusting. Mina tår ser ju ut att vara gråa. Typ håller på att dö. Himla fint här, så att jag vill spy. Jag kanske inte ser så jättemycket, men det är jättefint. Och det är jättevarmt och skönt. Så idag ska vi sola och kanske bli lite bruna. Det är ju trevligt. Vi hittar två platser som ligger jättenära poolen. Det blir bra. Nu månen. Men du, varmt där idag. Väldigt varmt. Ja, men det är så lagom ändå. Man bara, ja, det är inte så här 40 grader som det kan vara. Nu ska jag visa er något jättesmart här. Man klickar bara på den här knappen. Då kommer en servitör och ska leverera lite drinks or food. Se, så har de så här goda kokosnötdrinkar. Tänkte ta en sån här. Coconut rum freeze. Den innehåller vodka rum, coconut puree och vanilla ice cream. Så kommer det en sån kokosnöt. Nu trycker jag på knappen här. Händer något? Nu har våra drinkar kommit. Kom i en ananas istället för kokosnöt. Mm. Alltså den här är så himla god. Här smakar så mycket kokos. Ja, den var starkare idag än igår. Nej, men alltså min är en jävla spritbomb. Jag tänkte jag ska ta med er till stranden och visa er lite hur det ser ut
där. Det är så himla vackert här. Och jag har precis beställt in lite lunch. För en drink är inte mat nog. Så medan vi väntar på lunchen så ska jag ta en liten promis här. Så får ni se hur det ser ut. Det är så himla fint. Så jag tror att det här tillhör hotellet som vi bor på. Så himla fint. Och innan jag åkte så köpte jag de här nya Hermes tofflorna. Men tyvärr så får jag såna jävla skavsår i dem. Så jag ska försöka gå ut dem lite. Liksom töja ut dem. Så att de inte är så himla trånga och förstör mina fötter. Från att ha badat och solat typ hela dagen. Och ikväll är planen att vi ska gå ut och äta middag och festa lite. För tydligen är torsdagen den bästa dagen att festa här i Dubai. Så det är inte fredag och lördag som är hemma i Sverige. Utan det är torsdagar. Så vi ska gå till Sverige med White. Som ska tydligen vara jättebra. Så vi får se. Och Fanny tar just nu en powernap. Så jag passar på att sätta mig ut på balkongen och sminka mig. Jag älskar så mycket på balkongen för då får man bäst ljus. Let me feel your love again. Name. Take me to a different place. Just the two of us and we can stay up all night. Kissing under street lights. Doing what we want to. Doing what we need to do, staying up all night. Everything is alright. Oh, I wanna be with you. Oh, I wanna be with you. Så då börjar jag bli klar för kvällens utgång. Jag har på min orange klänning som har legat i min garderob hur länge som helst. Så lite stora örhängen och sådär. Så det blir nog skitbra. Jag kommer inte ta med mig ut kameran. För att vi ska gå förhoppningsvis till en klubb som heter White. Som är väldigt... Enligt bilderna så ser det ut att vara väldigt mycket folk. Och jag vill inte riskera att den går sönder. För det är just den här som jag filmar med helt ny. För jag råkade ta sönder min förra. Så från och med nu så kommer jag filma lite med min telefon. Och så får vi se hur mycket jag kommer ihåg att filma. Men det kommer nog bli... Ja, men det får duga liksom. Jag brukar ändå inte filma när jag går ut. För först, och först blir det middag. Det blir mysigt. Cheers guys! Yes! Cheers! Delicious. Be easy.